Ni har kallats till ett möte på jobbet med anledningen att en av cheferna är otrevlig, kort i tonen och lyssnar inte på förslaget till förbättringar av arbetssättet som ni har på avdelningen. Efter en stunds diskussion och förslag så har ni en sluten omröstning. Beslutet hos arbetarna blev att chefen skulle få sparken och bli ersatt av Sara, som alla på avdelningen har förtroende för och är en hårt arbetande kollega. Hur ofta händer det här på arbetsplatser i Sverige? Aldrig. Och varför då, kan man fråga sig. Exakt det ska vi prata om. Hej, jag heter Fia. Och när jag inte är handledare eller gör mitt fackliga uppdrag så jobbar jag som målare. Under 1800-talet så var det människor med pengar som fick bestämma över Sverige och hur resten av folket skulle leva sina liv. Rösträtten var kopplad till hur mycket du ägde. Fackföreningsrörelsen, som började växa sig stark i slutet av 1800-talet, förstod att det här bara gynnade några få på bekostnad av arbetarnas löner och villkor. Vi fick använda oss av den allmänna och lika rösträtten för första gången vid valet 1921. Så lever vi nu i en demokrati? Nej! Du kan kalla mig diktator Fia. Och det är jag som är vd på företaget. 8 timmar om dagen är det jag som bestämmer. Det står mig helt fritt att leda och fördela arbetet. Jag kan anställa och avskeda arbetare hur jag vill. Säger jag åt dig att koka kaffe åt mig så måste du göra det. Annars får du kängan. För det här gäller än idag. Förutom den där jäkla lagen om anställningsskydd som gör att jag inte får sparka anställda hur det än faller mig in. Men jag får i alla fall bestämma allt 8 timmar om dagen. Ingen demokrati på jobbet. Chefen vet bäst, som jag brukar säga. Men vänta nu. Lever vi verkligen i en diktatur 8 timmar om dagen? Har vi ingen demokrati alls på arbetsplatsen? Ja, vi har en del lagstiftningar som gör att vi får ha vissa synpunkter om hur arbetsgivaren driver sitt företag. Men vi kan ta en kort tillbakablick igen. Som jag nämnde innan så växte sig fackföreningen stark under 1800-talet. Vilket gjorde att arbetsgivarna också kände att de var tvungna att bilda föreningar för att kunna hålla ihop när facken strejkade. Företagen bildade Sveriges arbetsgivareförening, SAF, och skrev in i sina stadgar att företag som var medlemmar förbjöds att skriva kollektivavtal som inskränkte på rätten att fritt leda och fördela arbetet samt antaga och avskeda arbetare. Fackföreningarna och företagen, de hamnade i många konflikter som ledde till förhandlingar och slutade i den så kallade decemberkompromissen 1906. Facken och arbetsgivarna kom i denna kompromiss överens om att facken hade rätt att organisera sig i fackföreningar och fick välja sina företrädare utan att arbetsgivarna kunde lägga sig i. Och arbetsgivarna, de fick samtidigt ensam rätt att bestämma hur företaget skulle drivas och vad arbetarna skulle göra. Det är den här som vi kallar arbetsledningsrätten. Den gäller fortfarande idag. Arbetsledningsrätten betyder enkelt förklarat att om chefen säger att du ska göra någonting så är du i princip skyldig att göra det. Om det inte är livsfarligt eller kriminellt eller liknande. Det fanns flera inom arbetarrörelsen som inte gillade att arbetsgivaren skulle få bestämma allt på jobbet. Arbetarna borde få vara med och besluta om vad som skulle hända med företaget i framtiden. Speciellt hur vinsterna skulle fördelas. Detta inflytande kallas för ekonomisk demokrati. Båda parterna anklagade varandra för att inte följa decemberkompromissen 1906. Och i flera årtionden pågick både många och stora konflikter. Det var kaos på svensk arbetsmarknad. Så i Saltsjöbadsavtalet 1938 så fastslog företagens rätt att leda och fördela arbetet. Det var alltså cheferna som ensidigt skulle få bestämma efter arbetarna hade passerat fabrikens portar på morgonen. Varför gick facket med på att inte få bestämma? Dealen var ju att parterna skulle komma överens om villkoren på arbetsplatsen genom kollektivavtal och att politikerna inte skulle lägga sig i.
Men man visste inte då att det var det socialdemokratiska arbetarepartiet som skulle ha makten i princip 40 år. Fackföreningsrörelsen, den radikaliserades under 60- och 70-talet. Rörelsen ställde både hårda och många krav för att få gemensamt ägande över företagen och att få inflytande över hur företagen skulle styras. Detta resulterade i diskussioner om löntagarfonder och en lagstiftningsyra. Löntagarfonderna, som var ett förslag som syftade till att arbetarna skulle få ta del av företagens vinst, blev väldigt nedbantat och bortkompromissat för att sedan avskaffas fort av en borgerlig regering. Men än idag har vi kvar väldigt mycket av lagstiftningen som vi tycker är viktig. LAS, lagen om anställningsskydd, är ett tydligt avsteg i historien mot arbetsgivarens rätt att fritt anställa och avskeda. Lagen om styrelserepresentation och MBL, medbestämmandelagen, är ett tydligt ingrepp i arbetsgivarens rätt att leda och fördela arbetet. Så varför väljer vi inte våra egna chefer eller har större inflytande på våra arbetsplatser? Vissa säger att vi inte använder MBL och lagen om styrelserepresentation fullt ut. Medan andra säger att vi helt och hållet har släppt diskussionerna om ekonomisk demokrati. Som det ser ut nu så har företagen en beslutsorganisation som mer liknas vid en diktatur än en demokrati. Det är ägarna som tillsätter vd:n och makten kan sedan föras vidare till arbetsledarna. Vi som arbetare har inget inflytande alls utan vi ska helt enkelt lyda när vi är på jobbet. Det har alltid varit så och det inflytande vi har via LAS, FML och MBL är undantaget från regeln. Det blir lättare om vi tänker på lagstiftningen på det viset. Den som äger företaget bestämmer allt, förutom i vissa fall där det finns lagar som säger annat och skyddar arbetaren. Ekonomisk demokrati är inget som vi har idag. Men det hade ju varit gött om man kunde sparka sin egen chef när hen dummar sig, eller hur? Det finns mycket spännande om ämnet. Ett tips är dokumentären Vi kan göra det själva. Kika på den. Bilda er, kör hårt och lycka till så syns vi på barrikaderna, kamrater.